Det är rätt blåsigt idag. Jag trodde att det skulle vara omöjligt att prata tills jag kom till skogen, men här var lite lä faktiskt just här. Så jag ska bara säga att det är söndag. Jag är ute och ska springa en 5 kilometers runda, tänker jag. Och det är en vecka sedan jag sprang Häckebergarundan. Och det kanske jag pratar mer om när jag kommer in i skogen. Ja, jag är alltså ute och springer precis en vecka efter att jag var ute och sprang den långa Häckebergarundan. Och det kan jag säga, det hade jag inte riktigt väntat mig i måndags eller tisdags. Jag var superslut efter den där 24 kilometers rundan ute i Häckeberga med backar och grejer. Det har faktiskt varit en rätt så dålig vecka. Jag blev så trött så att jag blev lätt stressad och deprimerad. Deprimerad är för att ta i för mycket, men nedstämd. Så jag var tvungen att ta i med alla verktygen i min nya verktygslåda för att komma ur det där. Speciellt i måndags, men också i onsdags när det också var en dålig dag. Så kan det gå när man tar ut sig för mycket. Men nu har jag hämtat mig lite och det är lite bättre väder. Och det känns allmänt rimligare. Så jag hoppas att det ska fortsätta vara så. Nu ska jag strax vända här. Jag kanske tar lite längre till. Jag passerade precis ett par med ett litet barn, och det kom ett annat par gående från andra hållet. Och jag måste erkänna att jag fortfarande är lite blyg för att filma människor jag möter, men också för att fortsätta att gå och prata i kameran. Så därför blev det kanske lite hastigt avslut. Och nu kommer det ännu fler. Vacker söndag efter dålig väder, då var alla ute. Men nu får jag vända, oavsett om det verkar konstigt eller inte. Jag får strunta i vad det gör för intryck på omgivningen. Jag kan ju börja med att gå lite grann. Men har jag bestämt mig för 5 kilometer, så ska jag banna mig inte förvandla det till 6 kilometer. För det tror jag inte är bra i långa loppet. Det är fortfarande så att jag är lite försiktig efter den där stora ansträngningen. Och jag tror att jag har alla anledningar att vara det. Så att lugnt. Lugnt och försiktigt. Fokusera på att hålla träningen uppe och ha trevligt medan jag håller på. Tjata till mig själv gång på gång på gång. Må bra. Ha roligt. Lek och lär.